ni kanske känner igen mig en del som håller, att jag håller på att göra havsörnsbeten. Förra året tänkte jag, jag ska vidga mig och göra ett litet sidoprojekt med gäddbeten. Och där stod jag och höll på och viktade hit och dit och testade upp på landet som en galning. Och så tänkte jag liksom, jaha, måste man ha tre olika beten? Ett ytgående, ett suspending och ett sjunkande. Jag stod och funderade så tänkte jag, nej, fan, det ska funka med ett bete, tänkte jag. Så jag gjorde den här lilla lösningen på mina beten. Om man tittar här under, en liten skruv som man ploppar ur, gängat och i aluminium båda delarna. Och ett hål sen som är nästan hela ryggens höjd. Så när man bara har så här, den skruven är tomt då, de flytande. Och sen kan man göra som man vill, man kan ploppa i och hitta då precis var man har. Så att man har en suspending. Så kan man veva ner den så att den blir hängas på 2 decimeter, 3 decimeter, precis som man vill. Så kan du gå och fika så länge, sen när du börjar fika klart så kommer du veva vidare, för då hänger den kvar på samma höjd om du vill. Gäller bara att hitta precis, man får ju prova sig fram med små vikter. Här har jag vikter som väger 0,3 gram. Så man får ju leta sig fram beroende på vad man har för... Nu sitter det Gammakatsu 2,20 då. Och sen beror det på vilken tafs man har, hur mycket den sjunker och sånt där. Så man får ju prova sig fram lite grann vad som gäller. Eller också stoppar man i 7-8 gram. Och så på med locket bara. Så, om man vill ha lite djupare. Så jag har märkt att jag fiskar själv. Ena sekunden står man och fiskar då när det är en halv meter ungefär ovanför sjögräset. Då. Då lägger jag i bara precis så att man får en sjunkande då, eller suspending då. Man kan veva hemma på det här djupet kanske. Och sen upptäcker jag, vad fan ska åt det hållet? Då kan jag slänga i 15 gram istället då. Och ploppa på locket igen. Istället för att kasta åt andra hållet där 3-meterskurvan så får man den så gott som samma gång hela tiden. Och sen, inte nog med det som man säger på TV-shop. Kör jag då en tunn stång som går hela vägen upp i betet, då får jag en viss gång på betet, då får jag lyfta upp vikten som blir lite högre upp. Då får jag en annan gång på det, eller också ta ett riktigt stubbigt litet vikt då, som är kort och kompakt. Då får en annan gång på betet. Så man kan hålla på och experimentera precis som man vill med sina vikter. Hur suspending man vill ha eller inte. Så det är min lilla idé här. Så liksom det, jag provar, se vad ni tycker.